Hej och välkomna! Jag heter Malena Engström och jag ska berätta lite för er om Ines Belli och hennes Postmodern Cool. Postmodern Cool liknar ingenting som jag har sett tidigare. Det är som en odyssé genom den traditionella, klassiska, lite daterade jazzdansens och jazzballettens grundsteg. Men i ett paket som är hypernutida. Det är lite som en dekonstruerad äppelkaka med vaniljsås eller en sönderbruten pavlova. Det är meditativt och det är repetitivt och det är utmanande. Ines Belli, hon är dansare och koreograf och har sin bas i Oslo. Och hon började dansa vid 8-årsåldern sådär, och hon har alltid haft en dragning till dans och performance och till musiken. Hon är väldigt inriktad på det rytmiska. Hon är en rytmisk dansare och det präglar också hennes arbeten. Hon är utbildad på Konsthögskolan i Oslo där hon tagit en kandidatexamen. Och där hade hon just jazzdans som huvudämne, men även andra stilar som ballett och contemporary och så vidare. Minimalistisk koreografisk komposition är i stort sett det hon jobbar med i alla sina koreografier. Och hon skapar inte så mycket egna nya rörelsemönster, utan använder det som redan existerar och som människor i stort sen känner igen. Och sen stoppar hon in det i en helt ny kontext så att det redan existerande ska få ett annat liv. Ines har stor skaparkraft och hon har ett behov av att jobba på djupet. Hon kallar sig själv för dansnörd. Och den här dansnördigheten, den fick inte så mycket utrymme efter utbildningen, så det var då hon började jobba på Postmodern Cool. Och just Postmodern Cool kallar hon för hyperstiliserad jazz. Hon har skapat två helaftonsföreställningar, Postmodern Cool 2019 och Metasexy 2020. Ines tillhör inte något särskilt danskompani eller så, utan hon söker pengar till varje enskilt projekt och dansar också. Kastar hon till varje projekt och sådär, så det blir olika konstellationer hela tiden. Hon är inte inne på att skapa ett Ines Belli Company heller för att samarbetet är så viktigt mellan henne och dansarna. Och att då stå som någon slags stjärnkoreograf, det är hon inte bekväm med. Det är lite passé, säger hon. Den största utmaningen för dansarna i den här uppsättningen, det är att det är mycket att komma ihåg i den här intrikata och komplicerade koreografin. Det krävs en enorm koncentration och närvaro för att inte komma bort sig. Men sen kommer nästa problematik, och det är att det här att komma ihåg inte får bli det som är huvuduppgiften, utan det är ju fortfarande att sätta liv i hela koreografin och i alla rörelser och sådär. Postmodern Cool handlar mycket om mönster och repetition och en idé om tillplattning av meningen nästan. Saker repeteras in i det nästan absurda, och genom de repetitionerna så kan man se andra mönster. Det är inte alltid man som publik behöver förstå. Man måste inte förstå. Man kan bli driven av rytmerna och rörelserna och den rumsliga kompositionen, nyanserna. Så se den här dansföreställningen med samma öppna sinne som om ni skulle gå och lyssna på musik. Det är ju sällan man som åskådare eller åhörare känner att man måste förstå vad det här musikstycket handlar om. Det är som att musiken oftare får existera mer fritt. Låt Postmodern Cool existera fritt. Låt det pågå. Låt det föras med. Vi ses i salongen. Hej då!